Tjena och bara skål med er för sig. Välkomna ska ni där. Vad är bakom till en helt ny video. Här på min kanal i dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt här på kanalen. Det här är Kristofferi faktiskt som står ikväll. Saidi kör med Jelena, Jonsson med Ekstål, Lagella kör med Lesund och Johansson i Hundeback. Eberg, Bryfors och Brisle, Britén, Tambellini, Andersson, Sjögren, Pallada, Edson, Ferguson, Marsson och Linus och Schudini extra. Forwards, men i den line-upen som är ikväll. Vilket är ganska kul också. Och se om vi kan vinna mot Djurgården som vi spelar idag. Brynäs som sagt, en okej match, inte bättre än det, men ja, vi får se om Brynäs kan vinna mot HV idag. Jag hoppas på HV vinner. HV vill vi ska vinna idag. Det är målet i alla fall. Malmö leder med 2-1 mot Oskarshamn nu. Så det blir bra om HV vinner för dem. Det blir bra för alla andra om HV vinner. Det är det. Vinner HV, då är det nice idag. Men vi sätter igång med matchen så vi ses där som sagt. Vi är redo för spel. Tobias Björk, Daniel Eriksson dömer tillsammans med Jan Sandström och Peter Almerstedt. Hemmalaget i mörkloms. Taylor Mattsson. 8 matcher sedan han senast gjorde mål. Ferguson med en briljant framspelning. Det är bra av Armalis också att hålla tätt mellan benen som det ser ut att Mattsson siktar mellan. Avslut mot Rifak. Det var en styrning från Rekshani och från Stoa och sedan det där skottförsöket på flipppassningen från Rekshani som... Då är det 0-0. 1-0 i HV leder med 1-0 mot Brynäs, vilket är hur gött som helst. I alla fall så är det fortfarande 0-0. Vi börjar de första 8 minuterna, tycker jag vi kör över dem här på. Och ja, kanske till chansen, men vi spelar 10 gånger bättre än dem i de första 8 minuterna. Djurgården spelar liksom sämre än Brynäs där, men jag ser ändå, man ser i de första 8 minuterna ser man ju ändå att de är bättre överlag. De är skickligare överlag än Brynäs. Riktigt dåliga 8 minuter, men sen därefter tar Djurgården över de 12 minuterna efter. Dock får de ett jävla billigt powerplay också. En tripping som jag tycker inte ska vara tripping alltså. Han slår på benen typ. Alltså slashing har mer varit det kan jag tycka, men ja, de fick ändå powerplay ändå. Och det hade kanske inte gjort någon skillnad ändå, men de skapar... De kommer till bra lägen, men de är inte så effektiva. De skjuter ganska dåliga skott. Och det är tack vare att de gör det som det står 0-0 kan jag säga. Hade de varit effektiva som Brynäs, då hade det stått kanske 3-0 i den här första perioden. Så Djurgården är riktigt bra, men de tar inte vara på deras läge de kommer till, vill jag säga. Men det är väl det, annars finns det kanske inte så mycket att säga. Förutom att Lukas Ekeståhl och Jonsson drog en jävla onödig utvisning också. Tror inte det var han som drog tripping. Han drog en holding. Men vi sätter igång med andra perioden och då är det powerplay i början. Så vi sätter igång med den. 1:46 är kvar av den utvisning som Ryan Stoa åkte på i slutet av den första perioden. Malmö har tagit ledning mot Oskarshamn också. Pontus Westerholm med sitt 11:e mål. In mot Armalis som inte kan kontrollera pucken. Den går in. Vilket konstigt hockeymål. Ingen hade förväntat sig det där. Rögle gör 1-0 efter 3-0-3. Ja, alla tittar upp mot jumbotronen och vill se en repris. Adam Edström får den av Mattsson, slänger in den enkelt för Armalis som sen inte har koll på pucken. Att den studsar tillbaka
bakom sargen. Han tror att den går i runden, men det gör den ju inte. Och vänsterbenet styr sedan pucken in i nät. Och Bergfors. Kommer precis undan tacklingen från Bristedt. Nadella tittar upp, slänger in den. Går via. Det var ett stolpskott från Tobias Ekberg. Ja. Det finns en ganska bra lucka där vid Rifalks första stolpe. Det är slut i Oskarshamn. Malmö har vunnit 3-2. Här är den senaste målchansen. Joey Laleggia. Sen då friläget innan det för Daniel Saar. Mattsson framför honom efter det att Jelin har på rätt sida med liten marginal. Jonsson lägger ner den. Den studsar för Bristedt för Tambellini. Och då leder Rögle med 2-0. Där Adam Tambellini tar vara på Leon Bristedts backhandpassning. 16-24. Mantas Armalis besegrad för andra gången ikväll. Bristedts eleganta framspelning och sen är Tambellini först till den situationen. Före Henrik Eriksson och trycker pucken längs isen fram. Vi leder med 2-0 mot Djurgården efter att Adam Eriksson skickar in 1-0. Och då är det Tambellini som gör det bra, skjuter mellan benen här på Armalis. Det är Armalis, sa jag. 2-0. Alltså, jag vet inte vad Armalis gör på målet, vill jag bara säga. Jag tror inte jag hade själv släppt in den om jag hade varit professionell målvakt nu i SHL, och jag tror inte Rifalk heller hade släppt in den. Men jag vet inte vad han håller på med. Varför han står så himla långt ute. Men ja, du vet, fråga inte mig, du frågar honom. Men annars, andra målet kan kanske han inte göra så mycket på heller, för att de ska kanske täppa igen benskydden, men ja. Annars tycker jag vi börjar bra och slut, eller börjar första powerplay 20, men överlag börjar vi bra. Sen när vi gör mål så kommer Djurgården in i det spel som de gjorde i första perioden. Och sen när vi gjorde 2-0 så ja, då tog vi över matchen, känns det som i alla fall. Men annars är det inte så mycket som händer. Frölunda ligger riktigt jävla risigt till. De ligger under. Leksand leder mot Skellefteå. Vi får se om Leksand kommer komma till topp 6. Men det är svårt att säga. Alltså, det här hade aldrig hänt, tror jag, om det inte hade varit coronaviruset. Aldrig att Leksand hade kommit så här högt och fått så här många poäng. Visst, de har ett väldigt bra lag och så, men Jag tror inte det. Leksand har vunnit SM-guld också. Så det, ja, men det känns lite som att det är corona som ställt till tabellerna. Att de flesta lag ligger som de gör. Kanske till Brynäs. De hade säkert legat ändå. Linköping också, men HV, troligtvis corona. Att de ligger där som de gör, tror jag i alla fall. Malmö, det känns också som att det är coronaviruset som gör det. Men ja, Färjestad också corona, men det känns lite som det är coronas festival i år, att det är ingen tabell som är jämnt precis. Det är bara hulle och bulle och duller. Ja, visst, det är jämnt i botten och jämnt i toppen, men det är liksom bara hulle och bulle och du, det är bara en jävla märklig tabell. Jag tror, innan trodde jag inte Leksand kommer, men jag tror att de har en chans, men vi får se hur det slutar. Vi kommer ju spela Växjö ikväll. Växjö spelar inte, va? Nej.
Nej. Nej, Växjö spelar inte. Det betyder att om vi vinner mot Djurgården nu, då har vi ifrån Växjö, vilket är nice. Så glad. Vi ser hur vi kommer. Kommer topp. Om vi kommer etta. Jag hade bara varit glad om vi kommer etta den här säsongen. SM-guldet, okej, okay, det har varit nice. Men etta, det är det jag vill. Verkligen att vi ska komma etta. Vi ska få den här fina pokal. Vi har, och komma etta för första gången någonsin i en tabell. Det hade varit sjukt gött. Fixa det, grabbar. Sen slutspelet skiter jag rent jävla i för de korna. Och jag bryr mig inte jättemycket om vi vinner guld i år. Det hade varit ganska tråkigt att vinna guld. Den säsongen där det är ingen publik. Men vi får se. Ändå vill jag att vi ska vinna guld. Men jag vill helst att vi kommer etta. Jag vill hellre att vi kommer etta. Den här säsongen. Och då ska jag få vinna guld nästa. Men vi sätter igång med tredje. Så vi ser om vi kan ta guldet. I år är som lematchpokalen i år. Det var nice. Men också nice att komma etta. Men det är väl inte någon som har varit så där högkvalitativ av Djurgårdens chanser. Och han ställer sig på högkant precis när han ska vinkla i teckningscirkeln. Där är Andersson. Östman strax fullt manskap. Östman lägger in mot kassen. Rögle fullt manskap. Palola kommer här, har med sig Taylor Mattsson. Olli Palola utmanar och skjuter i mål. Direkt från utvisningsbåset gör Olli Palola 3-0 för Rögle efter 5 minuter och 10 sekunder av den tredje perioden. Långa spelet ger en 2-mot-1 situation där Mattsson driver mot mål. Palola håller inne. Det är långa spelet från Brady Ferguson. Palola skjuter sedan via stolpen in den bak. Nardellas eleganta uppåkning och framspelning till Bergfors. Den där skottteckningen från Tyler Mattsson på sidan av knät av Tom Nilssons skott. Vi var mot 20-åren med 3-0. Efter att Olli Palola gör 3-0 mot Djurgården. Olli Palola som sagt. Och Djurgården dras ner lite. Tre perioder kan jag ändå säga att det är den sämsta perioden av Djurgården. De får powerplay där innan vårt mål. Det är jättebra powerplay. När vi har mål efter det försöker de pressa. Har några farliga lägen. Kanske inte riktigt så vassa för att kunna bli mål på. Och gå in. Men annars gjorde Djurgården en bra match tycker jag ändå. Överlag. De gjorde en riktigt bra första perioden. Andra period. Så var kanske inte. Det var okej. Okay. Det var inget lag som stack ut direkt i andra perioden. Tredje perioden var det. Ja, också som i andra. Kanske inte så mycket något lag stack ut. Det var ganska jämnt till spel. Förutom att Djurgården. De kom till farliga lägen i alla tre perioden. Men det blev liksom ingenting. De flesta lägena blev liksom inget farligt av. Det var dåliga skott. Det var. Ja, dåliga skott helt enkelt. Som inte blev så bra. Men annars, ja, okej period. Som sagt, bortsett är det riktigt jämn. I alla fall. Riktigt jävla jämn. Bottenstrid. Men toppen,
Där vi ligger, hur ska jag se, nu förlorar Luleå va? Luleå, i alla fall 3-2 Malmö mot Oskarshamn, 2-1 Brynäs mot HV, 3-0 Luleå mot Djurgården, 3-2 Färjestad mot Luleå, 2-0 Linköping mot Frölunda och 6-3 Leksand mot Skellefteå. Och då ser vi att ja, vi drar ifrån då Luleå ännu mer, oavsett om Luleå har en match mer spelad, så drar vi ifrån dem. Det känns liksom Växjö kan ni ske, men jag tror inte Luleå kommer etta i alla fall. Det blir vi, då det blir vi eller Luleå, vi eller Växjö som kommer etta. Kanske Luleå, vi får se, men det blir nog inget annat lag i alla fall. Det är vi tre laget som slåss om en treplatsering. Skellefteå är helt utdöda, Frölunda också utdöda, Örebro och Leksand, alla andra lag är utdöda. De kommer inte komma topp tre. Så det blir de här Luleå, Växjö och Rögle som kommer komma topp tre i alla fall. Ganska saftigt. Men jag hoppas vi kommer etta i alla fall, så vi får något nice med oss, någon midstolpe med oss den här säsongen. Det ska vara sjukt nice att komma första säsongen någonsin i SHL och komma etta. Det skulle vara hur nice som helst helt enkelt. Och sen guldet hade också varit nice, men som sagt, där hade det varit ännu mer nice att komma etta, för det är ändå något man vill ändå komma etta. Det är liksom, det är nice att komma etta. Det är i alla fall vad jag tycker. Men vi får se om vi tar guldet eller kommer detta. Det här slutspelet kommer bli ruggigt kul, jätteroligt. Men framförallt slutet här av matcherna kommer vara också nice. Men i alla fall, tummar upp, gilla, kommentera, prenumerera. Så ses vi i nästa video. Nästa match är mot Frölunda. Så får ni där ha det bra och hej då helt enkelt.